Utlandsveteraner, veteraner, personal från andra utsändande myndigheter. Välkomna till vår stora dag här på Gärdet. Idag har vi också fantastiskt tur med vädret, så det känns alltid bra. Vilken fantastisk syn att se alla komma in här. Det värmer hjärtat här hos en utlandsveteran. Som sagt, idag är det Sveriges tack till alla oss som har gjort det där lilla extra och lämnat rikets gränser för att hjälpa folk i andra länder. Vi får inte glömma då att det är en dag att minnas, glädjas, men även minnas de som inte kom hallå, hem och de som fick betala den näst högsta priset. Jag tänkte ringa dig. Vi skänker dem en extra tanke idag. Jag vill också att vi riktar en extra tanke till de män och kvinnor som är ute nu, as we speak, i olika oroshärdar i världen. Jag vill bara nämna några. Korea, Irak, Kosovo, Mali, Centralafrikanska republiken. Och en dag som denna så kan man inte undgå att prata om Ukraina också. Vi hade en mission planerad att starta i mars med chefen P18 som ansvarig. Men som ni vet, det blev ju ingenting av den. Men vi får hoppas att vi snart kan skicka våra kollegor till Ukraina för att hjälpa upp till landet. Idag ska vi också ha trevligt, så hjärtligt välkomna. Vi har en lång dag framför oss. Så igen, återigen, stort tack.